Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaks med den Swedish breakfast i en video nu igen. Det var länge sen sist, det var några veckor sen sist. Något tag sen sist det var det. Jag satt och gjorde det här igen. Ni har sett det här flera gånger. Men nu kommer jag på en sak. Jag kommer göra det här högst till typ 30 avsnitt. Sen har jag bestämt att jag ska lägga av med den här serien. För jag har gjort det här så många gånger så det händer inget särskilt. Det kanske blir en säsong 2. Jag har fortfarande blåsa i munnen så det är lite jobbigt när jag pratar. Ja, jag vill egentligen blåsa under någonting som svider. Ja. Då ska jag börja äta Swedish breakfast. Jag har bestämt att det ska bli högst 30 avsnitt. Sen har jag bestämt att sluta med serien sen. Jag känner vissa serier måste jag avsluta för. Sluta med för att jag håller på så länge med det. Ja, nu kör vi. Man kan visa hur många såna här. Ja, jag kan visa att det är såna här. Såna runda, goda chokladfingar. Nej. Flingor eller någonting. Och sen någon fil. Hallon och blåbärsfil är det. Ja. Vad har jag att säga? Jag kan säga, vill ni testa själv, gå till Willys i Trelleborg. Eller någon annan, gå till någon affär där de har fil. Och sen köp såna här flingor ni ser. Oj, såna här flingor ni ser, bruna. Yes. De är it's because good. Because it's good. Jag kommer till att ni ska testa det här. Det här är faktiskt väldigt gott. En gång så hade jag pepparkakor till sånt där. Och det var jättegott. Faktiskt jättegott med pepparkakor till yoghurt. Den fick jag från Amir Kroti. När han hade pepparkakor i risgrynsgröt. Ja. Och det tyckte han det funkar. Men de smälte pepparkakorna för honom. Och det gjorde det för mig också här lite. Ja. Bara inte guys. Jag hoppas ni verkligen testar på det här själv, den här frukosten hemma. Och det här var länge som jag sa på YouTube att jag inte är någon frukostmänniska. Jag har sagt det mycket förr på YouTube att jag inte är någon frukostmänniska. Jag har sagt det i några år nu. Folk kanske bara blir lite irriterade på det. Jag ska försöka lugna mig på det. Ja. Yes. Oj. Och vi tar en sista skål till. En sista skäl. Yes. Ja. Jag har fortfarande kvar. Men det här ska jag äta i fred. Samtidigt som jag tittar på YouTube. Kanske på Amir Kroti. Kanske jag ska titta på. Eller Felicia Bergström. Eller kanske PewDiePie. Vi får se. Eller något annat. Jag får se vad jag ska titta på nu samtidigt som jag äter. Som vi hör. Då hörs vi i nästa video. Och förlåt för motljuset här bakom. Det är bara nu det sol jag ute. Jag ska bara se. Ja, det såg jag, men det är lite molnigt ute, ja. Yes. Jag vill höra nästa. Gilla och kommentera och prenumerera. Se på ring för att dela så missar ni alla nästa video. Kommentera om ni vill se något speciellt för att äta ett Swedish breakfast. Så kan jag fixa det till er. Ha det bra. Ni är bäst guys. Hej då. Ha en bra dag. Hej då.